Ja, nu ska vi tala om konsten att vara elak. Det kanske inte är den ädlaste av egenskaper, men om man nu ändå ska vara dum så kan man ju vara det på ett elegant sätt, menar i alla fall Dag Öhrlund och Lars Tunnell. Välkomna hit! Ja. Tack så mycket. Ni frossar ju i elakhet i den här boken. Du, ja, förresten, vilken vacker blus du har ju. Ja. Min svärmor har faktiskt en likadan. Var det en komplimang? Ja, jag köpte den åt henne på Ullared. De hade branderev, 29 kronor. Luktade lite skumt, men... Nej, det är ju inte bättre. Mm. Du har ju ett utseende som bara en mor kan älska. Så det är, ja, det, ja, vi får göra det bästa av det här i alla fall. Ja, och den här lilla boven där? Carl Sigvard, ja. Han har ju lite klass och stil i alla fall. Jag tror det var en korsning mellan en säl och Johi. Ja, ja. I sminket ville de ta på honom en påse över huvudet och sa att vi är in i det. Är det så här det pågår när ni träffas? Ja, som bäst. Nej, det är trevligt. Och detta har resulterat i en bok som ju inleddes på ett speciellt sätt när ni började dela refuseringsbrev med varandra. Berätta. Det var väl så att jag under en 15-årsperiod fick en mängd negativa svar på mina manus som jag skickade till förlagen. Standardrefuseringar som var otroligt knastertorra. Vad kunde det stå då? Ja, det var bara att ja, tack för att vi fick läsa ditt manus, men vi vill att få tacka nej. Det behöver inte vara elakt negativt, men det kanske nej, inte det var bara så torrt och trist. Va? Så okay. Jag, till slut så ledsnade jag ur och så började jag skriva riktigt elaka refuseringar till mig själv då. Och det tyckte jag var ganska roligt, och dels att göra det och dels att göra det till mig själv då. Och sen fick den här mannen reda på det via Facebook då, och så började och du var lagd åt lite samma håll där, ja, började bidra. Ja, då skrev jag ännu elakare refuseringar, för problemet är att han har ju inte förstått att de inte vill ha hans böcker, och då tänkte jag att man kanske kan försöka på ett snällt och fint sätt få honom att... Men, hur skulle ni då, om man tittar på er egen bok, om ni skulle skrivit ett refuseringsbrev, vad hade ni använt för ord i det? Ja, det är ju inte aktuellt. Det är inte aktuellt. Det kan jag inte tänka mig hur det skulle se ut. Liksom. Det är svårt att vara elak nu. Nej, men det här är ju, alltså vad vi jobbar med är folkbildning. För det är ju nämligen så här att det finns ett antal utländska undersökningar som visar att elakhet är det enda boten mot kränkthet. Och eftersom alla i Sverige är bittra och kränkta för någonting, så tänkte vi att staten borde ju ha tagit sitt ansvar för länge sedan när det gäller det här. Men nu får vi göra det. Ja, det kan man tycka. Det var lite ny upplysning där. Men på vilket sätt då vaccinerar man sig mot kränkthet genom att höra elakheter? Det låter lite som en motsägelse. Ja, det tycker jag. Att, ja, men det är lite grann som vad heter det? Koskräck, va? Hur tänkte du nu? När en stadsungen kommer ut på landet och får se en livslevande ko, det är klart man kan få... Det är ju en traumatisk upplevelse. Va? Men om man nu istället då tar smyger in det, man googlar upp en bild, googlar det på nätet och så vidare, så får du se den här konen. Sen ta kontakt med en bonde och den vägen närma sig då. Det är ju samma som att närma sig elakhet. Det är lite KBT i elakhet. Ja, det kan man säga att det blir. Och så är det mer så att om du blir utsatt för någonting som gör att du känner dig kränkt, så svarar du med elakhet och då känns det bra. Då blir du frisk. Ah, och det finns ingenting i att man så att säga upprätthåller en viss terrorbalans i elakheter i världen som vi hade kunnat slippa annars. Det verkar vara rätt hopplöst. Men har ni några förebilder i elakhet historiskt? Nej. Det börjar och slutar med er. Det börjar och slutar så. Ja, det börjar med er. Det är väl bäst på det där, tror jag. Ja. Vad har ni fått för reaktioner på den här? Vad säger till exempel några förläggare som har sett det, som känner eller tycker att ja, de här refuseringsbreven är kanske de vi skulle använda? Ja, det var ju en del förläggare som begick det stora misstaget och tackade nej till boken. Och de sitter ju och gråter nu när de ser det här, för att de inser ju att det här är ju bara början på en folkrörelse. Och vi har för övrigt ett meddelande då till socialministern, och det är att vill du spara miljoner så ring oss idag. Därför att all den här kränktheten och bitterheten kommer att kosta samhället hur mycket pengar som helst. Ja. Om du ska säga delakast du kan till din kamrat, vad blir det? Ja, men det alltså, jag har sagt det så många gånger, men det hjälper ju inte, för han förstår ju ingenting. Alltså, du tittar på honom, det är som att kolla på en fågelhåll. Mm. Liksom. Du kan banka in då. Han liksom. Så jag vet inte riktigt vad jag ska hitta på. Jag vet inte om det är en katt. Ja.
Nej, jag vet inte. Sluta skriva och börja med fågelskådningar. Ja, exakt. Det är väl det, det han upplever. Som du sysslar med. Ja. Bygga runt i vassen och titta på små fåglar. Ja. Men det intressanta är att när ni sitter här elaka mot varandra, det enda som framträder är ju en ganska innerlig kärlek i er sinsemellan. Ja, nu vet jag inte vad du har för definition på kärlek, men det är inte riktigt så jag känner det, utan faktum är att han har ju hotat mig, för att han kunde inte skriva själv, så att jag fick skriva den här boken åt honom. Jag är en snäll kille i vanliga fall, men liksom han har hotat mig, och ja, du ser, det här är ju inte min tröja som du ser, vad tillhör just det, det här är ju min tröja. Den snodde han här utanför. Ja. Det är väldigt skönt att ni har de här tröjorna, så man vet vem som är snäll och vem som är elak. Fast det är liksom inte tvärtom. Vi är ändå glad att han vänder röven till sig. Skulle jag också. Alltså hade vi fått komma med en anständig tv-kanal så hade vi gjort det. Men liksom, nu är vi här och ja, tack så mycket. Vi kan. Ja, det var hemskt tråkigt att ha er här och hjärtligt ovälkomna tillbaka. Ja, men bra åt helvete. Ja. tack så mycket för det. Tack för det. Du är snäll i varje fall, Jenny. Ja, jag tycker om snäll väldigt mycket faktiskt. Att jag måste rehabilitera mig efter det här inslaget.